Och det här med att hitta sin egen stil får jag så himla mycket frågor om. Och det finns ingen shortcut, det finns ingen genväg. Det handlar verkligen om att vara genuin emot dig själv. Och många undrar också, så är det okej att härma? Är det okej att inspireras av andra konstnärer eller hobbykonstnärer eller Instagram-inlägg eller vad man än ska inspireras och titta på? Och jag brukar säga att så här, ja, absolut. Det är klart att du ska inspireras av andra. Sen är frågan om du tänker kopiera. För kopiera, det brukar inte uppskattas av den som har gjort originaltavlan eller originalmålningen. Men det handlar också väldigt mycket om att faktiskt våga ge sig det här. Gud vad kul det här såg ut. Kolla vad häftig teknik det här var. Att våga få härma utan att kopiera. Och det här vet man oftast med sig själv. Så här, känns det riktigt bra i magen? Då är det okej. Känns det inte bra i magen, då vet du att du kanske har klivit över och tagit cred för någon annans jobb egentligen. Så det här är en fine line att balansera på, men är du ärlig emot dig själv så här, inspireras hur mycket som helst. Och framförallt när du är helt ny på måleriet så kan man verkligen behöva få såna här härliga inspirationsinfluenser ifrån andra. Där man kan komma på idéer och test. Och förr eller senare så blir det alltid din grej utav det i alla fall. Om du målar på ett intuitivt sätt, alltså inte ett avbildande kopierande vis, utan målar du ifrån dig själv så kommer det alltid att bli du på duken. Vare sig du använder samma tekniker, material eller färger som alla andra. Det här med att hitta sin egen stil tar tid. Man har oftast inte en egen stil när man precis har börjat för att allting är så nytt och man är fortfarande i en väldigt experimenterande fas. Det handlar om att kanske komma på vilka färgkombinationer man gillar, om man gillar att måla mer abstrakt eller mer figurativt, om man gillar att måla figurativt i perfektion eller lite mer lekfulla målningar. Så att det finns otroligt mycket att ta hänsyn till när man just ska hitta sitt sätt att måla på. Och därför är det lite så att ju mer du målar, ju oftare du målar, ju fler tavlor du vågar ta dig friheten att experimentera på, fri från rädslan att det ska bli fel eller fult eller inte som du tänkt dig, desto tydligare kommer du att kunna hitta det som faktiskt är dig i ditt konstnärskap. Och det här är någonting som tar tid. Ett tips är att du gör väldigt, väldigt många små målningar. Alltså det kan vara på akvarellpapper eller akrylpapper. Och att du ger dig själv, vad ska jag säga, en halvtimme kanske per målning. Och börjar liksom måla kanske 20-30 stycken sådana. Och ser vad som är återkommande, vad som känns som dig. I början kan det vara att det tar ganska långt, alltså lång tid, men att det tar tid och känns lite tråkigt, återkommande mönster. Och så småningom så kommer det vara så att du börjar expandera ifrån den här kanske grundidén du hade. Och det kommer bli mer tydligt på så här, okej, det här är mitt. Det här är lite min stil just nu. Och stilar kan förändras. Men att verkligen ge dig tiden. Det finns ingen som hittar sin stil från start. Utan det handlar om att våga inspirera sig från andra. Och våga ta idéer ifrån andra. Men göra det till sin helt egen grej. Det är faktiskt det viktigaste i det här. Men framförallt att också ge dig tid. Det är ingenting som löser sig på en dag. Och många gånger kan man behöva vara i ett kanske härmande stadie av inspiration. För att sakta men säkert komma på sin egen bit ifrån det. Det är ju lite så att det går inte att upptäcka någonting nytt idag i konstvärlden. För att de flesta material har redan beprövats. De flesta tekniker, sätt att måla har på beprövats också redan gjorts. Men så att testa göra din grej av det. Väv ihop två olika, få till ditt sätt att göra just det på. Det är mitt allra största tips. Och var genuin mot dig själv. Känns det kul? Gör det. Känns det rätt i magen? Kör på. Gör det inte det, byt. Så det är mitt största tips.